5, 4, 3, 2, 1, 0. Det är smalt på den vänster här uppe, tror jag. Förvarning, kvittning. Det rinner. Förvarning, fartdämpare. Det är ett hinder vänster, två på höger. En rätt lång vänster här framme. En dålig backe. Förvarning, lyft, tempoändring. Det är mjukt. Bra, Lina. Inte ihåg hur fan det går. Ja. Förvarning höger, kommer fort på. Han har förvarning höger, hinder, dike, ytter och inner. Bra sväng. Vasa. Bra. Vänster. Förvarning målet, sen svänger det även efter målet.